Kära vänner, varmt välkomna till dagens seminarium. Ersättningsmodeller är kanske inte ett ord som alla går igång på, men med tanke på solen ute idag så är jag säker på att just ni som sitter här idag tycker att det här är spännande. Och de här modellerna har ju fått mer uppmärksamhet än någonsin i den offentliga debatten under senare år. En del av er som sitter här har arbetat med ersättningsmodeller länge, i många år, inne i verksamheterna. En del forskar om ersättningsmodeller och har koll på det därifrån. Och ni vet att det finns en lång erfarenhet som sträcker sig bakåt i tiden på det här området också. Men i debatten har det dykt upp nu. Och idag är vi glada att presentera ett delbetänkande från Tillitsdelegationen på temat ersättningsmodeller. Jag som kommer vara moderator idag heter Louise Bringselius. Jag är docent vid Lunds universitet och forskar där, och i Tillitsdelegationen är jag forskningsledare. Vi ska förvalta er tid väl. Vi tänkte göra det på det här viset. Att först inleder vi med att Tillitsdelegationens ordförande Laura Hartman berättar om delbetänkandet och slutsatserna i det. Och ni som är nyfikna på hur det ser ut, ni har kanske hittat det utanför. Så här ser betänkandet ut. Och missa inte den snygga baksidan. Så. Efter det kommer jag ha ett litet samtal med vår civilminister Ardalan Shekarabi, som är den som ligger bakom den här utredningen och som också har drivit på med ett stort engagemang i frågor om tillit och hur vi arbetar i förvaltningen. Vi ska ha ett spännande panelsamtal med fyra välvalda deltagare utifrån och med civilminister Ardalan Shekarabi. Och jag ska presentera er snart. Ni sitter här nu. Och vi ska avsluta med att ni ska få ställa frågor och komma med synpunkter förstås från publiken. Så att nu har vi avsatt 10 minuter för lite reflektioner från både Laura Hartman och från er i publiken. Men vi ska se om vi kan expandera det lite ytterligare, för jag tror att det finns en hel del tankar och så som vill fram. Så det ska vi ordna med. Och med de här orden så vill jag välkomna Laura Hartman att berätta om delbetänkandet. Så har jag en liten klocka här. Så. Ja, då går vi vidare så här. Ni anar inte hur häftigt det är att stå här uppe. Några av er vet det, för ni har gjort det samma här uppe eller på någon motsvarande scen och kunna berätta om det som man har ägnat mycket tid tillsammans med sina kollegor åt. Och äntligen är det klart och det kan presenteras. Det har varit ett år nästan. Jag utnämnde 16 juni förra året. Ett år har gått, oändligt antal samtal har förts. Det är väldigt, väldigt många kloka personer som vi har diskuterat den här frågan och frågan om tillitsbaserad styrning i välfärdssektorn i stort med. Några av er är särskilt nämnda då i och med att ni sitter i vår expertgrupp i betänkandets förord. Men det är betydligt längre lista som vi är djupt tacksamma för. All kunskap och klokskap. Och era röster kommer inte kanske direkt i citatform men ändå upp och fram i boken. Det har också ordnats ett särskilt forum tillit kring ersättningsmodeller. Vi har haft 3 möten med expertgruppen, 2 möten med vår stora breda referensgrupp som består av väldigt många olika organisationer och ett antal forskare också. Och andra som har särskilt hanterat den här frågan om ersättningsmodeller. Sen har vi också gjort en särskild intervjustudie med hjälp av Health Navigator som ligger till grund för våra slutsatser som ett viktigt kunskapsunderlag. Och med detta vill jag bara egentligen säga det som alla utredare bör säga, nämligen att vi har inte bara hittat på det här själv. Vi har inte bara hämtat det från alla 100-tals forskningsrapporter och olika analyser som vi har läst, varav 96 stycken har kvalificerat sig till referenslistan. Men det är ju betydligt fler naturligtvis som vi har tagit till oss. Utan vi har faktiskt gjort vårt yttersta för att förankra och testa våra tankar och slutsatser. Och därmed sagt naturligtvis att slutsatserna är enbart våra och de står vi för. Nåväl, detta är vi. Gunilla och Emil hälsar varmt. De hade inte möjlighet att närvara här. Men vi är ju en, som jag brukar säga, en liten och behändig delegation. 3 personer.
Gunilla som representerar statliga myndigheter i stort och tillsynsmyndigheterna i synnerhet och sen också SKL naturligtvis representerade i och med att vi går så mycket in i de kommunala, den inre kommunala styrningen. Vårt sekretariat och ett antal forskare, varav bara tre nämnda, men i sanningens namn så har vi ju åtminstone 25 till som följer våra försöksverksamheter. Så vi är en ganska stor grupp redan där, även om själva delegationen är liten. Kommittédirektiv har vi som alla utredningar och några meningar vill vi lyfta fram som säger något om, eller ganska mycket om, uppdragsgivarens förväntningar på vad vi med denna delegation ska åstadkomma. Det här är en problembeskrivning i sammanfattningen i direktiven där man beskriver en verksamhetsstyrning som till i vissa fall, till vissa delar, brister därför att den inte tillvaratar kompetensen, förmågan, kreativiteten, innovationskraften, all den utbildning och erfarenhet som finns hos medarbetarna i verksamheterna på bästa sätt. Utan det finns ett utvecklingspotential i, helt klart, att bättre tillvarata den här kompetensen. Och allt detta naturligtvis syftar till att vi ska kunna ge bättre kvalitet i de tjänster till medborgarna som välfärdssektorn tillhandahåller. Så att tillitsdelegationen ska dels utreda i vanlig ordning och komma med förhoppningsvis kloka och användbara och relevanta förslag och rekommendationer. Men dessutom har vi ett tydligt och starkt främjande uppdrag där vi redan under utredningstiden ska verka för en mer tillitsbaserad styrning i de här verksamheterna. Och det handlar ju helt enkelt om att även om vi inte exakt idag kan fastslå hur den mer tillitsbaserade styrningen just i den här verksamheten ser ut, så vill vi få igång ett utvecklingsarbete och testa via olika försök i en liten skala eller också i en lite större skala inom de försöken som vi särskilt följer, de 12 stycken verksamhetsutvecklingsförsök som vi följer. Lära oss helt enkelt, hur kan den mer tillitsbaserade styrningen se ut på just olika verksamheter. Verksamhetsanpassad naturligtvis. Men om man ska ge, vi har också gett ut ett PM som beskriver tillitsbaserad styrning, vad den kan handla om utifrån forskning som har skrivits. Och där finns ju mycket att läsa, men en något mer vardagsnära definition av tillitsbaserad styrning är att det handlar om att försöka ta bort den onödiga kontrollen och administrativa bördan för att därigenom bättre tillvarata medarbetarnas kompetens och förmåga och för att återigen då därigenom ge mer kvalitet i tjänsterna. Och det handlar också om att utöva kontrollen på ett sätt så att det känns mer som stöd i verksamheterna, både för att utföra arbetet och för att utveckla arbetet, snarare än att kännas som något som bara vakar över axeln. Så det här är uppdraget i stort. Det handlar om välfärdstjänster, vilket vi då mångt och mycket tolkar som vård, skola och omsorg. Sen har vi ett särskilt uppdrag att skriva ett delbetänkande som fokuserar på ersättningsmodeller, och det är det vi ska prata om i huvudsak i alla fall här idag. Vilken roll har ersättningsmodellerna i styrningen av välfärdstjänster? Och uppdraget består då dels av att kartlägga helt enkelt hur ser det ut. Och här kommer vi ner till, eller inte ner till, det lät alldeles fel, men här fokuserar vi på socialtjänsten och hälso- och sjukvården av den enkla anledningen att det har funnits andra utredningar som har fokuserat på skolans område, där även skolpengen och ersättningssystemen inom skolan har ingått. Så att här har vi kunnat fokusera på de två områdena. Dels kartlägga hur det ser ut i Sverige idag och sen utreda effekterna. Och då framförallt effekter på hur medarbetarnas handlingsutrymme påverkas. Den här möjligheten att tillvarata kompetensen och förmågan. Och man kan väl säga att det finns en hel del eller en del. Det beror lite på vem som bedömer, men kanske inte alldeles tillräckligt. Men det finns ändå en hel del skrivet om ersättningsmodellers effekter. Det finns lite mer litteratur på hälso- och sjukvårdssidan än på socialtjänstsidan definitivt. Men det är i huvudsak har fokuserat på de ekonomiska incitamentens drivkrafter. Medan vi då
tänker att vi går bortom den analysen. Vi tar naturligtvis med den och hänsyn till den, men också tittar just specifikt på de här bitarna som har med medarbetarnas handlingsutrymme, de inre motivationskrafterna och annat. Så det är egentligen på två sätt som vi beskriver att vi breddar analysen. Dels breddar vi den tydligare till socialtjänstens sida, vilket inte är så stort forskningslitteratur ännu. Och sen så har vi också med det här med annan typ av effekter än de rena ekonomiska incitamenten. Här ska jag egentligen också säga något som lite känns som hängslen och livrem och sånt där tråkig kommentar i början. Men det är ett faktum, nämligen att det här har inte varit ett alltför enkelt uppdrag och fokusera bara på en del av styrningen. För det är en tidig insikt som vi fick i arbetet och som sen har vuxit allt eftersom också till, kan jag redan avslöja, en av våra centrala slutsatser. Nämligen att ersättningsmodeller är endast en del av, och kanske en avgränsad del till och med skriver vi, av den sammantagna styrningen av offentlig verksamhet eller av de här verksamheterna. Det handlar alltså, det som finns utöver ekonomisk styrning är naturligtvis lagar, förordningar, hela den regelstyrning som påverkar verksamheterna. Det är såklart annan typ av vad vi kallar och skriver i betänkandet också prestationsstyrning, som inte är kopplad till pengapåsar men som ändå är förknippat med rätt mycket olika typer av mätningar och uppföljningar och styrning på prestationer. Och sen sist men absolut inte minst så handlar det också mycket om normstyrning. Kulturen, värdegrunden, ledarskapet, kommunikationen, allt det här som ibland kanske kallas för smörjmedlet som får det liksom den formella eller strukturella styrningen ska vi säga. Det är ju formellt i mångt och mycket även normstyrningen, men som får den att liksom falla på plats och så. Och det här har naturligtvis gjort det här lite komplicerat att verkligen isolera detta, men vi kommer tillbaka till det. Nu går vi redan till slutsatserna direkt. Allt det här har mynnat ut vår analys till tre slutsatser och tre rekommendationer. Men nej, det gör vi inte alls. Jag tänker fel här. Vi ska lite värma upp er ytterligare här med en bild som visar och säger någonting om det fokus som de här ersättningsmodellerna har fått och har ofta i debatten. De får mycket plats och det är mycket diskussion kring ersättningsmodellers betydelse. Det finns också rätt många exempel på där man lägger en förhoppning i om att nu i och med den nya ersättningsmodellen så kommer vi kunna mer effektivt styra mot innovation eller den ska bryta gamla mönster. Eller den ska tydligare styra mot något annat mål som man har satt upp. Den här kan man ju förlänga den här listan eller högen. Och det finns också en hel del debatt i media kring detta som i mångt och mycket tog sin början i Masai Sarembas artikelserie våren 2013. Men naturligtvis inte stannar bara där. Men ersättningsmodeller får mycket uppmärksamhet. Och frågan egentligen då vi ställer, som vi ställer i vårt delbetänkande, är det rättvisande? Ska de få så mycket uppmärksamhet? Ersättningsmodeller finns ju många olika och i grunden bygger de ju en eller flera principer. Och det här är ju en del av den kartläggning som vi presenterar i betänkandet. I många kommuner och även i hög grad inom specialiserade sjukvården så är det anslagsfinansiering som gäller. Hälso- och sjukvården och framförallt primärvården styrs mycket utifrån en kapiteringsprincip där man får betalt för antal listade patienter. Ofta är den justerad lite utifrån sociodemografisk bakgrund som de här listade patienterna har. Och den kombineras också ofta med olika typer av andra ersättningsprinciper, till exempel besöksersättning som är ju ett exempel på rörlig ersättning, men också olika typer av målbaserade ersättningar där man mer vill styra dem mot vissa samhälleliga mål, vissa grupper av patienter eller satsa mer på en olika förebyggande behandlingar eller annat. Och sen så har vi också i hemtjänsten så är det vanligaste är ju betalt per tid, antingen per beviljad tid eller per rapporterad tid. Och den sistnämnda då tenderar att skapa mer den här känslan av att här styrs vi väldigt mycket på
på till och med på minutnivå. Och som jag nämnde då, så målbaserad ersättning används ju då ofta när man från beslutsfattarhållet upplever att den befintliga styrningen styr inte tillräckligt tydligt mot de uppsatta målen, och därför behöver vi tydliggöra det i ersättningsmodellen. Men baksidan av detta då ofta kan bli att man upplever sig i högre detalj styrd, och de prioriteringar, den bedömning som kanske man professionellt skulle lägga på vilken typ av behandling man ska ge, kommer trängs undan, och ersättningen mer eller mindre tvingar eller knuffar en åt ett håll som i specifika fall kanske inte man från professionens håll anser är den bästa. Vi har gjort en, som jag nämnde, intervjuundersökning och några röster därifrån på de här olika principerna. Vi behöver ändra ersättningsmodellen för att gå ifrån produktion av pinnar. När man en kommentar på en målbaserad ersättningsprincip. Vi vill ha en pott med tid till varje brukare och tillsammans med dem bestämma när de ska få hjälpen. Eller många av oss efterlyser ramtid när det gäller just ersättningen inom hemtjänsten. Vi kan utforma verksamheten som vi önskar och till exempel låta sjuksköterskor genomföra vissa typer av besök när det gäller mer kapiterings- och anslagsfinansiering. Men man ska också säga att det finns röster som säger att det är med denna anslagsfinansiering eller kapiteringsprincip så är det synd att vi inte får betalt för videobesök, för det gör att vi inte kan genomföra dem. Så att någonstans finns också en upplevelse av att man reagerar på en, ni förstår, en prestationsstyrning fast den egentligen inte finns där. Nåväl, nu går vi till slutsatserna då. Tre slutsatser, tre rekommendationer. Det här har ni nog redan anat av inledningen. En första slutsats, det finns ingen perfekt ersättningsmodell. Alla ersättningsmodeller har för- och nackdelar. Men ersättningsmodellen, ska man komma ihåg, den riktar ju sig per definition till de yttre motivationsfaktorerna. Ni som har läst er litteratur om yttre och inre motivation, att yttre motivationsfaktorer handlar om alltså belöning, oftast monetär sådan, pengar, men det kan naturligtvis vara annan typ av yttre motivationsfaktorer också. Och de, när man styr på sådana, så tenderar det också som en baksida komma att det förtar på de inre motivationsfaktorerna som handlar om att meningsfullhet och att kunna ha en viss grad av autonomi i arbetet och att kunna utnyttja sin yrkesskicklighet och göra professionella prioriteringar. Ersättningsmodeller kan då få oavsiktliga effekter helt enkelt, som är mycket av den karaktären som jag nämnde här nyss. Den förtar och skapar frustration av olika slag. Och det som då blir resultatet, att det, inom ramen för den här ersättningsmodellen, hur man än ibland eller ofta försöker då rätta till för de här konsekvenserna som uppstår, försöker rätta till dem med hjälp av att skruva i ersättningsmodellen och introducera nya element i den för att hantera de oavsiktliga effekterna, så har det visat sig vara ganska svårt. Och då blir det också, som resultat av detta, så blir det än mer komplext och ställer ännu högre krav på att på något sätt, på rätt sätt, kommunicera den här modellens intentioner och få det att fungera. Slutsats nummer två. Ersättningsmodeller bör ses och är en del av den sammantagna styrningen. Precis det som står där. Deras effekter påverkas då i allra högsta grad också av den övriga styrningen. Det kan till exempel handla om att i miljöer där väldigt starka professionella normer råder och där den här ersättningsmodellen styr mot ett annat håll än de här normerna, så kan det motverkas starkt. Men det finns naturligtvis situationer också där den kan påverkas åt ett annat håll. Nämligen, de kan ju förstärkas också av den övriga styrningen. Att introducera en ny typ av ersättningsmodell får kanske inte alls det genomslaget om det inte kombineras med rätt typ av kommunikation, ledarskap, om man inte anpassar den övriga prestationsstyrningen till det. Men det kan också vara en motsatt situation där man förenklar en ersättningsmodell, tar bort en del av prestationsstyrningen, men man samtidigt vill fortfarande behålla den prestationsstyrningen och kompenserar för det med den övriga styrningen, så blir ju resultatet densamma. Och då kan också resultatet vara just det exemplet som jag nämnde, att man i verksamheten fortfarande upplever att ersättningsmodellen styr oss åt det här hållet, fast egentligen inte ersättningsmodellen. Så därmed blir vår tredje slutsats, som någonstans också en summering av allt,
Ersättningsmodellernas roll bör inte överskattas. Och här lutar vi oss framförallt mot två sätt att se på det hela. Det ena handlar om att, nej, det som jag precis har beskrivit, nej, det finns så många andra styrsignaler som finns där. Och det är ett samspel som det är som upplevelsen blir i verksamheterna. Och det kanske inte är ersättningsmodellen, för att tala någon klarspråk, det kanske inte är ersättningsmodellen som är boven i dramat alla gånger i situationer där man upplever att vi styrs på ett sätt som vi inte tycker vi borde styras. Men det finns en annan sida också. Det. I och med att ersättningsmodeller får ändå så pass mycket fokus och upplevs ofta som det på något sätt enklaste och snabbaste sättet att visa styrvilja och styra verksamheten åt ett annat håll, så skapas också de här konsekvenserna och upplevelsen av felaktig styrning. Och dessutom ställer det då krav på den övriga styrningen att parera på något sätt för de effekter. Så därför säger vi också då, för att vara på den också säkra sidan är, nej men allvarligt, att deras betydelse ska självklart inte heller underskattas. För de får effekter. Ofta kanske också en symbolisk, ganska liten förändring kan kasta en ganska lång skugga i form av konsekvenser i verksamheten och blir en stor börda för ledarskapet, för andra, den övriga styrningen att parera och hantera de här förändringarna i ersättningsmodellen. Så våra rekommendationer allra sist här. Vad är det vi säger då med detta och vad vill vi få sagt? Jo, om du nu sitter i den positionen att du ska utforma en ersättningssystem, hur ska du då tänka? Nummer ett, håll ersättningsmodellen så enkel som möjligt för att lämna utrymme för detta som vi också laborerar med i betänkandet, begreppen möjliggörande och kontrollerande styrning. Med möjliggörande styrning där man faktiskt gör medarbetarna delaktiga i styrningen. Mer än i den kontrollerande styrningen. Håll ersättningen så enkel som möjligt. Men om det sen fortfarande finns ett behov av att ändå lägga, jag menar beslutsfattare ska och har alltid ett behov av att, och idéer om, illa vore ju annars, men att idéer om hur en verksamhet behöver bedrivas. Och vilket någonstans han går mer åt det detaljerade hållet. Detta vill vi, detta och dessa mål ska vi uppfylla i den här verksamheten. Om det finns ändå då ett behov av att, och när det finns ett sådant behov av mer detaljerad styrning, överväg först vilka andra styrmedel det finns till hands. Lägg inte den i allra direkt i ersättningsmodellen, den styrningen. Om det sen fortfarande är så att man gör den bedömningen, följer vår punkt 1 och 2 och sen gör den bedömningen att en viss detaljerad styrning bör ändå ligga i även i ersättningsmodellen. Tänk då på följande. Ta hjälp av dina medarbetare och verksamheten i stort i att utforma modellens detaljer. Rikta ersättningsmodellen till rätt nivå i organisationen. Ofta det kan vara en och samma ersättningsmodell på papper, men när den riktas och stannar också på den högsta ledningsnivån och inte sipprar ut ända längst ut i de enskilda medarbetarna, så kan den få en effekt, medan när den låter sig sippras ut och var och en förväntas agera på dem med prestationsstyrningen eller målbaserade styrningen i modellen, så får den andra effekter. Och vår rekommendation är då att rätt nivå ofta handlar om den mer högre hierarkiska nivån i organisationerna. Och slutligen, komplettera med annan styrning när du väl har gjort detta, och framförallt kommunikation, dialog och ledarskap. Så därmed är vi klara med detta. Men arbetet är ju inte på intet sätt slut. Det fortsätter dels genom att vi kommer att fortsätta analysera den sammantagna styrningen. Nu vet vi det vi hittills har kunnat veta då om, och snart vet vi ännu mer om ersättningsmodellen när vi har lyssnat på kommentarerna.
Men vi kommer att fokusera på den sammantagna styrningen. Vi kommer att följa de försöken som kommer att bli 12 stycken som är en central del av våra kunskapsunderlag. Vi kommer att fortsätta med våra besök, vårt breda dialog, våra forum tillit där vi kommer att hantera numera då andra delar av styrningen än ersättningsmodeller. Och forskningen pågår i full fart både vad gäller de försöken men även på andra sätt som vi träffas med forskare. Och allt detta kommer att leda till dels till ett antal förslag och ett slutbetänkande men i allra högsta grad också främja den utveckling som sker. Tack! Ja, du kan gå ner. Ja, tack. Tack så jättemycket, Laura. Vad trevligt och vad spännande. Och nu har ni säkert massor av tankar och frågor ni vill ställa till Laura. Men jag skickade ner henne som ni ser och bli inte besvikna. Hon kommer tillbaka. Och jag ska också nämna att ytterligare en person som man kan ställa frågor till sen i slutet om man har tankar är ju också Kajsa Hansberg som du vill ställa dig upp. Kajsa är ju den sekreterare i sekretariatet som har haft huvudansvaret för författandet av just det här delbetänkandet. Tack så mycket, Kajsa. Och det är ju fler, som du sa, Laura, som har bidragit på olika sätt. Men här har vi den som hållit i det huvudsakligen. Då är civilminister Ardalan Shekarabi varmt välkommen upp. Så ska jag höra lite hur du tänker kring det här nu. Vad har du för funderingar kring Lauras sammanfattning av? Först och främst så ska jag framföra ett stort tack till delegationen och sekretariatet och de forskare som medverkat i den här processen. Det här är väldigt viktig kunskap för att vi ska kunna utveckla styrningen av den offentliga sektorn och inte minst de välfärdsverksamheter som är centrala i vårt samhälle. Några av de slutsatser som presenterades av Laura här kan ju låta som självklara. Till exempel att det inte finns några perfekta ersättningsmodeller. Men faktum är att under de senaste 3 decennierna så har ju utgångspunkten varit att det finns perfekta ersättningsmodeller. Det har inte funnits en självkritisk debatt om vad effekterna av den marknadsorienterade styrningen har varit i den offentliga sektorn. Både positiva och oönskade negativa effekter som påverkat verksamheterna. Och som i slutändan påverkat professionernas handlingsutrymme att kunna göra ett bra jobb. Faktum är att vi lever i ett väldigt trendkänsligt samhälle. Sverige är ju ett trendkänsligt land. Vi är snabba på att hänga på nya trender internationellt. Så när New Public Management introducerades under 80-talet och vi fick då ett tydligare fokus då på den ekonomiska styrningen av offentliga verksamheter i syfte att effektivisera och också genomföra nedskärningar som vilket var i fallet i början av 90-talet. Så fanns det en uppfattning att man kunde på något sätt höja kvaliteten och effektivisera verksamheter utan att involvera professionerna i välfärden. Det fanns liksom en uppfattning att jurister och ekonomer och direktörer kan leverera kvalitet. Och det som tappades på resan var ju ändå fokus på vilka förhållanden som professionerna arbetar under, de som levererar välfärdstjänsterna. Och eftersom vi är så trendkänsliga så har vi nu en ganska lång erfarenhet av den här typen av styrmodeller. Och nu har vi också möjlighet att utvärdera, korrigera och förbättra. Och i det arbetet tror jag att är övertygad om att den här utredningen, det här betänkandet kan spela en viktig roll. För det fortsatta arbetet både nationellt men också ute i kommuner och landsting. Mm. Så vi kan landa diskussionen med lite mer nyanser helt enkelt nu än vad vi hade tidigare. Jag är övertygad om att debatten om styrmodeller och styrningens effekter på verksamheterna börjar bli mer och mer nyanserad i Sverige. Det är inte svart eller vitt. Det är inte New Public Management mot det som var före New Public Management. Utan det är en diskussion om att alla ersättningsmodeller har negativa följdeffekter som vi måste jobba med att identifiera och justera. Men det kanske viktigare trenden är ju att vi börjar få ett politiskt ansvarstagande för ersättningsmodeller och styrning. Det här var ju frågor som beskrevs som opolitiska. Och tjänstemän tog ansvaret, tvingades ta ansvar för detta. Och politikerna ville skjuta det här ifrån sig. Att, men det var ju ingen politisk fråga. Men det här är ju direkt politiska frågor. Det får enorma effekter för hur verksamheten utvecklas. Och då måste vi också vara mer ansvarsutkrävande av politiker. Vi måste ta ansvar för de styrmodeller, styrsignaler som vi skickar till olika organisationer.
Just det. Är det debatten kring NPM som har lett till det här att man som, ni som politiker känner att ni behöver gå in mer och ha ett större ansvar? Eller vad är bakgrunden till att det här? Ja, eller snarare kan man säga att debatten om new public management och överhuvudtaget styrningsfrågor i offentlig sektor har kommit in i politiken. För det är ju en debatt som pågått länge. Det är ju ingenting nytt. Nej. Utan både den ekonomiska och statsvetenskapliga forskningen så har det ju varit en verkligen het debatt och det pågått väldigt mycket forskning på det här temat. Men det var ju först för några år sedan som de här frågorna började flytta in i det politiska samtalet. Och några journalistiska insatser spelade en viktig roll, inte minst Marseille Sarembas artikelserie om sjukvårdens styrning. Det gjorde ju att de här frågorna tog också plats i sjukvårdspolitiska debatten. Och sen får man ju tacka statsminister Stefan Löfven som redan före valet då skrev den här berömda artikeln på DN Debatt om låt proffsen vara proffs och styrningens effekter, förvaltningspolitikens ansvar. Mm. Så då flyttade också de här frågorna in i det politiska samtalet. Men mycket arbete återstår ju. Det här är ju egentligen första steget i en politisk förändringsprocess. Men det är viktigt att den är nyanserad, den är faktabaserad debatten. Nu är det inte det, liksom, det gamla mot det nya, allt ska ut, utan det handlar faktiskt om att genomföra förändringar som förbättrar styrningen i välfärden, men det handlar inte om att vi ska kasta ut barnet med badvattnet. Mm. Och så talar du om det här att man ska vara mindre teknisk syn på styrningen och mer mänsklig syn, att man tar in de mänskliga aspekterna. Det är en... Ja, och det är klart att alla länder påverkas ju av trauman som man går igenom. De flesta länder i Europa, de har ju haft betydligt värre trauman än vad vi har gått igenom med krig och sådär. Men vi är ju väldigt påverkade av 90-talskrisen. Mm. Och 90-talskrisen har påverkat det politiska samtalet, styrningen i den offentliga sektorn, vad vi värdesätter i välfärden. Och jag tror att det är dags att vi också kritiskt granskar effekterna av 90-talskrisen. Och en effekt av 90-talskrisen var ju att vi fick ju mycket mer fokus på ordning och reda ekonomiskt i de offentliga verksamheterna. Och det var ju helt nödvändigt, utan det hade ju inte välfärden överlevt i Sverige, den offentliga finansierade välfärden. Men det är klart att det fokuset har också en del negativa effekter. Och tydligast märks det väl i debatten i skolan nu, vad som har hänt med lärarnas professionella autonomi och yrke. Men den debatten är ju också närvarande nu i de övriga delarna av välfärden. Jag hade också tänkt fråga dig om det är några särskilda case eller fall, någon särskild erfarenhet som har präglat dig mycket, någonting från debatten eller så. Är det något, du nämnde Saremba, kanske är det den stora? Den är ju definitivt, för mig i alla fall, var det en startpunkt för att bli medveten om de här frågorna. Och faktiskt också, det ledde ju i alla fall i mitt parti också till en självkritisk debatt om det fanns ju en politisk vilja under 80-talet att begränsa professionernas makt. Och den debatten var ju befogad. Det hade sin utgångspunkt att flytta mer makt till medborgare. Men det märkliga är ju att några av de reformer som genomdrevs då i den andan har ju fått effekten av att brukarens makt har minskat. Det märks ju till de äldreomsorgen med minutscheman. Och då flyttar man ju verkligen makten från brukaren. Sen har det ju varit massor med enskilda fall. Nu senast var det ju den här Ultragin i Stockholm som aktualiserade liksom ersättningsmodellernas effekter. Men även där måste vi ju ha en nykter diskussion och säga att okej, där spelade ersättningsmodellerna en viss roll. Men det fråntar ju liksom inte det etiska ansvaret från de professioner som finns i verksamheter. Så vi måste ha både, och det tycker jag är viktigt att Laura också understryker, att ersättningsmodellen är ju en del av styrningen. Men vi har ju hela den professionella styrningen i form av yrkesetik och vetenskap som är väldigt närvarande i debatten om sjukvårdens styrning, inte minst. Mm. Är det en bakgrund till att regeringen har satsat på arbete med värdegrunden, kanske den offentliga värdegrunden, att man vill bygga mer på den? Ja, och återigen där... Förändringarna på 90-talet gjorde att vi i relation till exempel våra grannländer har nog fokuserat för lite på sånt. Och det är nog viktigt nu att vi ser behovet av att förstärka den etiska dimensionen i offentlig välfärdsverksamhet. Offentlig verksamhet överhuvudtaget, det handlar inte bara om välfärden. Och därför har vi nu valt att gå vidare med det som förra regeringen på ett förtjänstfullt sätt satt igång. Arbetet med den statliga värdegrunden, den har ju nu flyttat in då i statskontoret och fått en permanent struktur. Och vi kommer behöva jobba mycket mer med den.
Sen är ju värdegrundsarbetet igång också sektorsvis naturligtvis, inte minst inom sjukvården, så är det ju verkligen en närvarande aspekt av verksamhetsstyrningen. Men vi behöver också jobba med att upprätthålla liksom statstjänstemannarollen ur statens perspektiv. Och då blir värdegrunden en central del. Mm. Och intressant, för nu kom vi in på det här med andra styrformer, precis som Laura lite var inne på också, att det finns andra sätt att styra än bara ersättningsmodeller. Stanna kvar, snälla. Så ska vi bjuda, tack så mycket, säger vi till dig. Och så. Tack så mycket. Stanna här, ja, du får gärna stå här. Och så ska vi bjuda in vår panel. Varsågoda. Och de vi har glädjen att presentera här är, ska vi vänta till ni har hunnit upp? Eller ska vi ta det lite som man gör när vid de här priserna i New York? Berätta medan ni stiger upp på scen här. Vi har Agneta Jansmyr, har vi här. Och du är regiondirektör i Region Jönköpings län. Och där har ni arbetat med mycket med kvalitet som strategi och patientcentrerad vård och samverkan mellan kommun och landsting. Och ni har ju gått från en anslagsfinansierad modell till en prestationsersättning inom sjukvården. Nej, nu ska vi se, det är tvärtom, eller hur? Från prestationsersättning till anslagsfinansiering. Fast det är rätt alltihop. Det är rätt, ni har gått andra hållet också. Ja, men tänk som det kan bli. Ja, men nu är det anslagsfinansiering med en del kompletterande, med kapitering och en del kompletterande ersättningar också. Bredvid mig här har jag Peter Graf. Du är vd på vårdbolaget 1000. I Norrtälje. I Norrtälje, tack. Och det här är ju ett samägt bolag mellan Stockholms läns landsting och Norrtälje kommun. Yes. Ja, och ni jobbar just, det här är sen fokus på samverkan och innovation och hur man kan motverka silo-tendenserna. Sen har vi här nästa, är Sara Collén. Du är doktorand på Karolinska institutet, och du har forskat om ledarskapets betydelse när det gäller att översätta ersättningsmodeller till golvet egentligen, eller hur? För att filtrera dem och så. Till de som ska göra jobbet, ja. Jättebra, trevligt. Och sen har vi Mirja Reihä. Tack, jag fick ju till det innan. Reihä. Du är förtroendevald för Kommunal vid Karolinska universitetssjukhuset. Och det är intressant att ha med dig också, för att ni Kommunal organiserar ju undersköterskor och andra personalgrupper inom både vård och omsorg, och det är en viktig intressent i det här sammanhanget. Men som mannen i styrelseledamot så ansvarar liksom, då hanterar jag all kommunals verksamhet i Kommunal Stockholms län, även äldreomsorgen när det behövs. Så jättebra, tack för den här kompletteringen. Då är jag ju nyfiken på att vi börjar med att lite spontana reflektioner på det Laura berättade om delbetänkandet. Så ska vi börja här med dig, Peter? Jag tycker det är jättespännande och precis rätt ansats, och precis som vi hörde här också, att vi kanske inte har pratat tillräckligt mycket om just ersättningsmodeller. Och jag tycker det är jätteviktigt att vi är ödmjuka också hur svårt och komplext det här är. Och att, min uppfattning är att det spelar en väldigt stor roll. Varför då? Jo, på 90-talet, det var kris i Sverige då. Så vi drillades ju allihopa i sjukvård och så vidare. Att vi måste hålla budget. Så att medarbetarna, chef, vi är otroligt på bollen. Att det är stort fokus. Så att i med det, i min uppfattning, så styr det också väldigt mycket vårt beteende. Och kanske att vi tappar sugen lite grann, många, när vi har för stort fokus på det. Som vi kanske har en tendens, har haft nu ett tag. Så att jag välkomnar den här ansatsen att faktiskt låta medarbetarna själva ta ett större ansvar för det är de som kan hur vi ska göra. Detaljstyr inte för mycket. Så lita på att medarbetarna själva hittar smarta arbetssätt. Sen får vi aldrig tappa. Vi måste följa upp på ett bra sätt. Men det ingår ju såklart i det här också. Men jag tycker ansatsen är jättebra. Och du knöt an till 90-talet precis som Ardalan gjorde precis nyss. Vi har en historik med oss. Vi har ju det. Ja. Jättebra att få med det perspektivet. Agneta? Ja, förutom att jag nu är regiondirektör så har jag varit chef för äldre- och handikappomsorg i Växjö kommun. Och det gör att jag känner igen varenda modell på Lauras bild och kommentarerna också. Sen är jag också väldigt glad när jag lyssnar och när jag läser, för hela mitt ledarskap och mitt arbete har handlat om att det är vision och värdegrund som är det viktigaste man arbetar med. Sen behöver man ersättningsmodeller också.
Men de är ju bara ett medel i att lyckas göra bästa möjliga verksamhet för dem som den är till för med de medel man har, de resurser man har. Och då får ju inte ersättningsmodellerna i sig ta för mycket tid eller kraft, utan de ska ju hjälpa till och inspirera. Och därför så, om jag ska nämna något särskilt i det vi har hört hittills, så är att hitta de enkla modellerna. Bra och enkla. Tack. Hur känner du? Vill du säga ytterligare några ord här? Eller ska vi göra så att vi... Ja. Får fortsätta sen och berätta. Sara, varsågod. Ja, det är mycket som är intressant. Men jag tycker någonting som jag blir glad över är att ni lyfter fram komplexiteten i de konsekvenser som en specifik ersättningsmodell kan få. Och jag har fått glädjen i min forskning att fördjupa mig i ett specifikt vårdval här i Stockholm som har... Ja, mer och mindre bra komponenter, men det är väldigt tydligt när jag då i min forskningsgärning har mött de som jobbar i verksamheterna som har fått den här modellen i knät, får man väl säga, att bredden av konsekvenser, den är stor och den går långt bortom i deras analys, den egna verksamheten. Man tänker på patienterna som kommer till oss, man tänker på patienterna som inte kommer till oss, man tänker på vår verksamhet men också på systemet i stort. Och det har funnits till exempel konsekvenser för deras utbildningsverksamhet som inte alls är tänkt att drabbas. Men den drabbas när man rationaliserar och sorterar patienter efter olika grad av komplext vårdbehov. Och det är ju en konsekvens som drabbar ganska mycket i vardagen. Att man ser det här, man märker det här, man får praktiska problem att lösa. Och det går inte att sätta en prislapp på vad det kostar, men det är klart att det kostar någonstans. Både i ork och energi och också i förlorade utbildningsmöjligheter som det var i det här fallet. Så att jag tänker att en mer intensiv och tydligare dialog mellan de aktörer som är med och så att säga, genomför styrningen och utformar styrningen, tänker jag är alldeles nödvändigt för att vi också ska kunna förbättra den kontinuerligt. Så vilket förbättringsarbete som helst. Så det är roligt, tycker jag. Jag har 36 år inom landstinget, så jag har sett alla ersättningsmodeller, känner jag. Från rambudgetering till nya grepp och sen till greppet och sen till något annat. Så här har de hetat inom Stockholms läns landsting. Och verkligen det här att ingenting utav detta är perfekt. Rambudgeteringens tid så var det klinikchef A gjorde slut på pengarna i september. Och klinikchef B hade massor med pengar kvar och började shoppa som bara den i november. Sjukhussängar som pajade. Alltså, det fanns liksom helt otroliga historier som man kan berätta. Men där också sen dagens styrsystem i landstinget, där jag känner att konsekvenserna är inte belysta. När första vårdvalet kom så var ersättningen bunden till yrkeskategorier, vilket innebär att den gruppen som jag företräder, undersköterskor, de blev ju övertaliga och fick placeras om eller bli arbetslösa. För att vårdvalet gav ingen besöksersättning för undersköterskegruppen. Då behövdes man inte. Och där känner jag att oaktat vilka styrsystem vi har, så är det ju att mera konsekvensanalyser, så att man vet riktigt vad man gör. Hur kommer det här att påverka våra anställda? Men tittar man sen också hemtjänsten där jag just nu är jätteglad att vi kan gå från minutstyrning till rambudget eller rambiståndsbedömning, och där både brukaren och personalen får ett större inflytande över vad som ska göras under den biståndsbedömda tiden. Det känns riktigt bra och känns som en rätt väg. Och det märktes här också att det var det man bad om. Intressant. Man kan redan nu ana en liten samsyn här. Och det känns som att det kommer inte bli någon stor opposition just i det här läget. Är vi inte där i alla fall mot delbetänkandet. Och jag förhandlade med varandra, då hade vi lite opposition. Yes, ni har redan avverkat det. Det var ju, kunde ni ju sparat hit då. Men okej. Okay. Då tänkte jag ställa en fråga till Agneta. För att vi var inne på det här att ni har gått från DRG-baserad ersättning till anslagsfinansiering. Varför gjorde ni det och vad har effekterna blivit? Ja, och då måste jag nog börja en fråga innan, och det är: varför lämnade vi anslagsfinansieringen i första rummet? För i Jönköping så har vi under många år arbetat med våra värderingar, våra mål och mäta resultat. Och hade då under väldigt lång tid en anslagsfinansiering. Den blev till slut inte hållbar, därför det fanns inte tillit för den längre.
Och jag tror ni förstår vad jag menar när jag säger att man börjar ställa frågan, är det säkert att grannen är kostnadseffektiv? Har vi egentligen inte mer att göra? Och hur ska vi veta att ni fördelar eller vi fördelar pengarna rätt? Och när det, hälso- och sjukvård är ju sådan att det finns alltid fler behov, så egentligen känner ju alla att man behöver mer medel. Och när den diskussionen tog mer och mer tid och dessutom våran revision lyssnade in den och började ställa frågor, då var vi tvungna att hitta en annan form. Och eftersom vi redan följde DRG och jämför med andra delar i landet, så lät vi istället, eller vi gick över till en ersättningsmodell där man istället fick sin ersättning utifrån vad man gjorde. Och då blev ju anslagsfinansieringen prövad. Och den var ju inte så fel, kan man säga. Men vi hade några år när vi arbetade på det sättet. Då får man istället ett väldigt fokus på intäkter. Och man får svårare att hålla kostnadskontrollen. Så när det hade gått ett par år så var det mer rätt för oss att gå in i en anslagsfinansiering igen. Men då var det ju en ny anslagsfinansiering, för då byggde den ju på det vi hade lärt oss under de här åren där vi noga följde till exempel DRG. Mm. Just det. Intressant. Jag ska återkomma till det här, för det är ju väldigt spännande och det tror jag vi alla är lite nyfikna på. Jag ska bara sticka in en liten fråga till Ardalan eftersom du kommer behöva gå alldeles strax. Vi har pratat lite grann om samverkan och innovation, hur man kan stimulera innovation i vården. Och vi pratar också, kommer tala lite snart om ledarskapets betydelse. Har du några spontana tankar kring det här med hur vi kan stimulera innovation på golvet utifrån det här med ersättningsmodeller eller samverkan, hur vi kan stimulera samverkan som i det här fallet med ett vårdbolag där man har gemensamma bolag? Har du några tankar kring det? Ja, det är några tankar som berörs också i betänkandet. Det är ju att involvera medarbetarna i utvecklingen av både den ekonomiska styrningen och övrig verksamhetsstyrning. Så att de ska finnas med i den dialogen. Och det tror jag det blir en helt central fråga också för hur vi ska klara av de utmaningar som vi har inom både sjukvård och äldreomsorg. Att säkerställa att medarbetarna blir direkt och indirekt inblandade i verksamhetsutvecklingen, och det förutsätter också att man har möjlighet att vara med och utforma hur styrningen sker. När det gäller samverkan i styrningen så det är ju en av de stora liksom nackdelarna med det upplägg som vi har ju. Med då ett delat ansvar då mellan primärkommuner och regioner vad gäller då sjukvård och äldreomsorg. Det finns många som faller mellan stolarna, ersättningsmodellerna har en negativ påverkan här eftersom man blir liksom inte ersatt för saker som man gör där positiva effekten uppstår i den andra verksamheten. Så här har vi definitivt behov av att titta. Vi hade ju tankar med regionreformen och hur vi skulle då förhålla de nya regionerna till kommunerna. Det blev ju inte av och det kommer nog inte bli av. Det finns liksom inte politisk majoritet i riksdagen för den typen av strukturreformer. Men det liksom fråntar ju inte oss ansvaret att jobba med att hitta både en organisation och en styrning av den offentliga sektorn som främjar samverkan. Erfarenheterna från Norrtälje, erfarenheterna från Västra Götaland, i Skaraborg där det finns liknande upplägg, de är viktiga här. För jag slås av varje gång jag besöker Norge eller Danmark så slås jag av att där finns det mycket mer levande diskussion om samverkan mellan de olika nivåerna för att klara av utmaningarna inom sjukvården vad det finns här. Många gånger slås jag av att här definierar sig inte kommunpolitiker som sjukvårdspolitiker. De ser sig inte själva som sjukvårdspolitiker. Men en stor del av sjukvården är ju där. Så där har vi en hel del. Men sen är det ju så att eftersom vi har fått en ideologisk debatt om privata utförare och offentliga utförare, så kan vi inte heller nyktert diskutera effekten av fragmentiseringen i svensk sjukvård och äldreomsorg. Jättebra med liksom möjlighet, valfrihet för medborgarna att välja mellan olika brukare och allt det där. Men det är klart att har du liksom en fragmenterad modell så blir ju styrningen mycket mer komplex. Och som utredningen landar ju också, är det liksom för komplexa ersättningsmodeller så får du liksom ett antal negativa följdeffekter.
Så att du liksom har 20-30 olika aktörer som du ska styra med olika styrsignaler gör ju saken lite mer komplicerad. Men det får man ju inte säga i Sverige, för säger man det då blir man anklagad för vad DDR-anhängare. Men, faktum är att den förvaltningsmodell och välfärdsmodell som vi har nu innebär en hel del utmaningar. Det betyder inte att vi ska radera allt, men det innebär att man måste ta tag i de utmaningarna och hitta pragmatiska lösningar. För att resurserna ska fördelas och användas på bästa möjliga sätt. Jag hör folk nicka och hålla med här lite på olika håll. Och här kom Peter vill gärna kommentera också. Jag vet ju att du behöver gå samtidigt. Så att, men du kommer ju kunna följa detta. Det spelas in så han kommer kunna se era kommentarer efteråt. Tack kan så vi ge mycket. Alla en applåd? Tack så hjärtligt för att du kom. Och så lämnar vi ordet till Peter som gärna vill kommentera här. Jag tycker att det är jättebra. Det här med samverkan är så viktigt. Och jag tror att vi måste också fråga oss när vi väljer ersättningsmodell. Vad är våra största utmaningar? Vilket problem försöker vi lösa? Mm. Och vad är våra största utmaningar i svensk hälso- och sjukvård idag? Min uppfattning är, och det är många som säger det, det är patienter med komplexa behov. Patienter, brukare, kunder med komplexa behov. 3-5% av befolkningen konsumerar 60-70% av våra resurser. Och de är ibland, väldigt ofta, inte nöjda. Där är problemet. Och hur styr vi den vården? Det är teambaserad vård. Det är sköterskor, det är undersköterskor, det är läkare. Det är team runt den där typen av multisjuka sköra, demenspatienter. Och pinnandet och hela det här... Mm. Lämpar sig inte. Jag tror många, vi alla tror jag faktiskt är överens om det. Mm. Och där i det läget att få till en integrerad som vi ju har, jag ser ju enorma effekter och inte minst arbetsglädje. Personalens arbete, när man ser att det flyter på, det blir rätt och patienterna lämnar sjukhus på ett smidigt sätt och så vidare. Då skapar vi också innovation. Digitalisering, alltså det poppar upp 1000 förslag på, och då är det kul att jobba i vården. Så ersättningssystemen styr jättemycket. Är det enkla saker, ont i halsen eller öronen eller ta bort halsmandlar, ja men det är en enkel, och då kan vi styra på pinnar eller hur. Men det är inte där vi har problemen och utmaningar. Så att vi måste dela upp vad vi vill lösa. Ja, dela upp de enkla och de komplexa. Och sen härligt med att du tar upp arbetsglädje som en styrform närmast, tycker jag att det blir. Ja. Engagemanget som vi hörde här borta, det är det det handlar. Varför lämnar folk vården? Nej. Man är frustrerad ofta. Ingen lyssnar på mig. Mm. Och då går man någon annanstans. Just det. Det här är jättespännande. Vi ska återkomma till den Jönköpingsmodell och arbeta där. Men det här är ju så spännande. Så vi kör en loop här runt nu kring samverkan. Ni nickar och känner, det ser ut som att... Vad säger ni i samverkan här? Det här är ju precis det som Anna Närgård håller på med just nu. Hur ska vi liksom bygga upp den nära vården för det som är enkelt och snabbt och som inte behöver ligga på sjukhus? Och hur liksom, och sen så får sjukhusen ta hand om det som är det liksom komplicerade, väldigt specialiserade. Och det givetvis ställer krav på liksom omställning, men det ställer också krav på att vi ska få vara med, vi som jobbar där, och vara och forma det. Nu är det ju så, Stockholms läns landsting har ju jobbat med samverkans avtal sedan 1992, men jag har precis utbildat funktion och hälsoprofessioner i samverkan. Alltså vi utbildar fortfarande efter 20 år nästan. Och där någonstans så känner jag att det finns en möjlighet att få vi detta fungera. Hur, att få de avtalen som finns om vårt medinflytande inom landstinget, få dem att fungera och få varje chef äntligen ta hem dessa avtal och läsa på dem. Men då kan vi komma någon vart. Problemet är att vid varje anställningsintervju så ställer jag frågan: kan du det här med samverkan? Och så får jag någon harang om något annat samverkan är det som jag är ute efter. Mitt samverkan är att de anställda ska få inflytande över verksamheterna och kunna liksom använda sin kompetens för att utveckla verksamhet. Mm. Bra. Spännande. Sara, vad tänker du? Ja, jag har ju framförallt tittat på en verksamhet som präglas av ren och skär sjukvård ganska lite. Det handlar om ortopedioperationer och mycket sjukhusbaserad vård och även specialiserade privatmottagningar. Och också rört min vårdvalsmiljö där liksom konkurrens mellan vårdgivare är ett väldigt stort och dominant inslag. Alltså man ska konkurrera om patienterna egentligen. Och det som har framträtt väldigt tydligt i de
intervjuer jag har gjort med framförallt verksamhetschefer och kliniska chefer av olika slag, sjuksköterskor och läkare, det är ju att man identifierar sig i ganska begränsad omfattning med sin organisation som fenomen, utan det finns också en professionell gemenskap runt patienten där den här konkurrenslogiken slår lite, ska man säga, slår sönder en del etablerade utbildnings- och forskningssamarbeten framförallt, där både privata aktörer och offentliga aktörer, i alla fall i mitt material, har uttryckt ett stort behov av samarbete mellan de här aktörerna som då på pappret ser ut väldigt mycket som konkurrenter. Så att jag tänker att vi har ju samverkan mellan huvudmän, men vi har också samverkan mellan olika typer av aktörer i framförallt det här lite mer konkurrensutsatta området. Och det tycks vara, i alla fall som jag har uppfattat det, en stark drivkraft i det att samlas kring patienten och att så att säga utveckla och förbättra vården snarare än att positionera min verksamhet och vår organisation. Just det. Sätt att hantera den här fragmenteringen helt enkelt som Arlan talade om också. Och det är ju en drivkraft i sig. Just det. Som man behöver värna, tänker jag. Och kanske stimulera till och med att man kan med olika insatser stimulera den. Ja, det kommer av sig självt liksom. Det kommer i arbetet runt patienten. Ja, det behövs inte pengar för det. Nej. För att man ska vilja det. Mm. Härligt, Agneta. Mm. Ja, då skulle jag vilja passa på och berätta om ett av våra arbetssätt och det heter Ester. Och vi tycker Ester är bra och det tycker nog många, för Ester finns i stora delar av världen idag. För ungefär 20 år sedan så började vi prata om vad är bäst för Ester och hur ska vi arbeta för att Ester ska ha det bra. Och det gjorde vi i grupper från dåvarande landstinget, nu regionen och kommunerna. Och då handlar det ju, då är det ju undersköterskorna, sjuksköterskorna, läkarna i kommuner och i landstinget som tillsammans möts. Och det är ju där engagemanget och lusten och viljan finns. Och det är också där man gör skillnad. Och då blir ju ansvaret som ledare blir ju att leda det arbetet och skapa så bra förutsättningar som möjligt för det. Och det är ju inte enkelt alla gånger, för det här finns ju hinder. Det kanske inte finns så mycket hinder i ersättningssystem som det finns i att man tillhör olika organisationer. Att man inte får dela information mellan varandra. Men kan man hela tiden ha med Ester i rummet? Nu för tiden är ju patienter ofta med oss vid våra möten. Men i alla fall att alltid någon kommer ihåg att säga när man fastnar i organisatoriska frågor. Men vad är det nu som blir bäst för Ester? Det är en viktig fråga. Jag vill ändå framhålla att det med ersättningssystemet spelar väldigt stor roll för hur vi jobbar. Och innovation, den här typen, fortfarande tyvärr i Norrtälje har vi, vad gäller husläkaravtalet, så har vi ett gammalt avtal, det vi hade i Stockholm tidigare, där vi får betalt per pinne per besök, va? Och det styr väldigt konstigt. Och till exempel Hallstavik, vårdcentral långt norrut, där har vi otroligt svårt att få läkare. Så vi har 3 hyrläkare. Och då har vi diskuterat, kan vi inte ha ett arbetssätt där vi har att läkarna får jobba 3 dagar i veckan typ fysiskt på vårdcentralen. Sen 2 dagar i veckan kan man jobba var som helst, hemma, och sköta via virtuella kry-variant. Och det har vi upparbetat, det går tekniskt. Nej, då får vi inte ersättning för det. Och då faller ju en så. Och då blir de som jobbar fram förslaget och kommer till mig med förslag. Jag går till våra beställare. Och får man inte betalt, vi måste ändå försöka hålla vår pengar. Och då måste vi till slut säga nej till det här arbetssättet. Och det är det jag menar. Det blir inget bra. Och då tappar många sugen. Och det är det jag menar. Det styr mycket, mycket mer än vad vi tror. Så ersättningsmodellerna, de styr mer än vi tror ändå vi vill hävda. För det detaljstyr hur vi ska göra. Ja. Det ska vara läkare som, alltså, jag hoppas det här avtalet skrivs om. Mm. Men låt professionen själv, vi får betalt för om det ska vara sköterskor som svarar telefon. Har ni hört något så dumt? Alltså det fattar ju, låt oss sköta det själv. Det löser man på varje vård. Man drar ju av pengar då. Och, och det där får vi sluta med. Mm. Det tror jag är jätteviktigt. Mer tillit när varje gång. Alltså, snickaren vet ju hur man ska spika in spiken. Vi ska inte berätta hur man ska göra det. Däremot att ett hus ska byggas. Ja, och så låter man dem göra det. Ja, just det. Så, och då kan man tänka, er modell då, där ni har ett gemensamt bolag. Ja. Den skulle kunna blomma ut ännu mer ifall man inte var så hårt styrd. Exakt så. Vi kan ju få ännu mycket bättre integration. Och det är massa
goda idéer som faller därför att så har vi inte gjort och lagstiftning och ni vet hela det här. Och det där är frustration. Alltså, min personal är underbar. Alltså, de jobbar och sliter och tycker att det här är kul. Och så kommer vi och säger nej hela tiden. Har ni några tankar här om det här med gemensamma bolag, samägda bolag mellan kommun och landsting? Kanske det finns någon erfarenhet från Kommunal eller, och Agneta kanske har någon tanke där? Inte sådana tankar. Jag tror att Karolinska universitetssjukhuset som sådan är tillräckligt stor. Den behöver inte slås ihop med någonting. Det är svårt jobbat som det är givetvis. Men jag känner ibland att visst är det här med ersättningssystem är viktiga, men det finns annan detaljstyrning som jag tycker också finns inom Stockholms läns landsting som är knepig för mig och där jag ser att våra chefer får inte göra det som de skulle kunna göra oaktat om det de vill göra är kostnadsneutralt. Och jag kan berätta då, alla har ju läst om Huddinge akuten som hade 50 vakanser, sjuksköterske vakanser. Och då föreslog personalen att mot att vi jobbar varannan helg så kan vi få förkortat arbetstid i form av fler lediga dagar. Kostar inte mer, bemannar, vakanserna är borta. Men vi får ändå vänta på landstinget för att få göra detta kostnadsneutrala på andra ställen på sjukhuset. Eller sen så skriker någon att alla ska ha samma modell. Nej, det går inte hos en stor arbetsgivare. Men där måste ju varje verksamhetschef någonstans utifrån sitt mandat, sin budget och sin verksamhets innehåll få liksom kunna ge de morötterna så att man kan rekrytera människor igen. För att vi såg att här gick det. Och det här känner jag att är ännu värre egentligen än ersättningsmodellerna hos oss. Att det finns en detaljstyrning från landstinget som inte tillåter cheferna utöva sitt mandat fullt ut. Och då är det ju, om de inte får inflytande, men hur ska jag då få det som undersköterska? Det liksom går inte. Vi är lite på samma linje ändå med detaljstyrning, även om du talar lite längre ner i styrkedjan. Absolut. Och du lite längre upp. Ja, Sara har ju lite också. Vi ska och sen Agneta får du berätta där, om du blir inspirerad här, kanske rent av komma hem till Jönköping och säga att vi måste ha ett samägt bolag, kanske du kommer hem. Det måste vi också höra, men vi ska börja med Sara. Mm. Har du några tankar kring detta med samverkan? Ja, men jag får väl hänga på det jag har specialiserat mig på då, som handlar om liksom, de praktiska konsekvenserna av ersättningsmodellen. Mm. Och som du sa, så här, det märks faktiskt. Och det gör det ju i praktiken, absolut. Och jag har ju mitt arbete fokuserat på hur kliniskt aktiva chefer, sjuksköterskor och läkare huvudsakligen tar sig an något så abstrakt och kanske lite fyrkantigt som en incitamentsstruktur och får det att funka i vardagen. Och de uttrycker som grupp en väldigt tydlig översättarroll där översättandet, där det här ganska komplexa och ekonomifokuserade så att säga, systemet ska översättas till någonting som är meningsfullt för deras personal. Och då lyfter man ju såklart, kanske det är en självklarhet, men man lyfter ju fram att de argument som jag kan använda i min vardag för att motivera min personal till att effektivisera eller förbättra, det behöver ha med patienten att göra. Vilket innebär att ersättningsmodellens funktion eller så att säga, effekt i vardagen, det kommer vara avhängigt hur väl samstämmig den är med vad som blir bäst för patienten. Och i det fall jag har tittat på så fanns det i det vårdvalet och i den ersättningslogik som man införde så fanns det ett ganska stort krav på ökad effektivitet. För man fick en klumpsumma pengar per operation och den var i relativa termer lägre än vad den hade varit tidigare. Så det fanns ett behov av att effektivisera och det fanns också något som man kallar för en komplikationsgaranti. Där vårdgivaren själv blev ekonomiskt ansvarig för alla infektioner. Vilket var jättestora pengar om en opererad patient kommer tillbaka med en infektion. Och det fick man såklart då stå för som vårdgivare själv. Och det innebar att infektioner behövde undvikas till varje pris. Det var en stor finansiell risk. Det var inget problem att motivera infektionsförebyggande arbete i personalgruppen. Det var inte svårt att översätta den logiken, även om det så att säga, behövde göras ordentligt. Men där fanns det en samstämmighet och då blev översättarrollen tydlig. Att vi ska jobba med infektioner och vi gör det för patientens skull. Det var tydligt. Men det fanns också situationer där ersättningsmodellen snarare gjorde cheferna till krockkudde snarare än filter. För att det fanns små detaljer i hur de här patienterna som skulle opereras valdes ut. Där man hade missat att ta hänsyn till deras ålder och sociala omsorgsbehov. Vilket innebar att någon som ur ett anestesiologiskt perspektiv var en lågrisk patient och som skulle kunna gå genom systemet relativt snabbt kunde också vara 86 år och bo själv på tre trappor.
Vilket innebar att där stod man med en äldre farbror som hade fått en okomplicerad, på ett sätt, knäoperation som skulle hem och klara sig själv. Och i de fallen så fick man helt enkelt inte ersättning för att behålla en sån patient längre på avdelningen. Men där beskrev cheferna att vi gör det, för vi måste. Och vi kan inte skicka hem en sån här patient, utan vi behöver ta hand om honom eller henne på det sätt som är riktigt. Men det är klart att det blev problem ekonomiskt. Det blev problem för chefen som var tvungen att ta ställning. Men de professionella värderingarna eller etiken där beskrev man som så viktiga att värna, både för den egna sakens skull, men även för personalgruppen och trovärdigheten i ledarskapet. Så att filter eller krockkudde avgörs liksom av modellens komposition, och där behöver ju expertkunskap om hur vårdkedjan man ersätter ser ut och bedrivs behöver ju vara vägledande i hur modellen tas fram. Ett bra konkret exempel på hur etik och värdegrund kan spela roll, och kanske lite utrymme för anarkism också då, eller civilt motstånd. Ja, det var ju ett litet uppror i det dagliga som man såg som nödvändigt. Men ur ett systemperspektiv så såg man ju såklart också att det är problematiskt att det blir så här och att vi gör så här, för det är fel. Det, det finns ännu mer att säga. Jag förstår att du pratar om höft- och knäplastik vårdvalet här i Stockholm. Det har ju fått enorma konsekvenser för hur vi jobbar. Inte bara det du beskriver väldigt bra, utan dessutom har det varit så att den här typen av patienter, de opererades ju tidigare inne på Danderyds sjukhus, Södersjukhus och de stora akutsjukhusen, och tog faktiskt resurser från de kanske patienter som måste vara där. Så vi har ju sett en enorm förflyttning, plus då en kostnads... Vi fick betalt på den tiden kanske 95 000 kronor per operation 85-95, och sen fick man 57 000. Så att det blir produktivitetsökning och massa, och man har linat den här processen mycket tydligt. Men min poäng var den som jag sa för tidigare. Det här är en enkel vårdkedja, väldigt, väldigt tydlig definierad. Och då kan man ge en styckersättning och så får man en viss effekt av det. Medan vårdens största utmaning, det är faktiskt inte höft- och knäplastiker, utan det är de multisjuka, sköra och de här psykisk ohälsa med diabetes samtidigt. Hur tar vi hand om de här? Och då menar jag, då ska det vara en annan logik. Ja? Så att det gäller att välja ut ersättning och se utifrån vad har vi på bordet och vilket problem försöker vi faktiskt lösa. Så det är intressant. Jättebra. Och det tar vi med oss den frågan vidare till Agneta. Vad tänker du från Jönköping om det här med samverkan? Mm. Först så måste jag säga att jag är ju en liten udda person av oss fyra, för jag är den enda som inte hämtar mina erfarenheter från Stockholms läns landsting. Och jag tror att det är rätt stor skillnad i... Nej, men jag tror att det är stor skillnad i storlek, men också i hur ledningsstyrning ser ut. Jag har ju följt 1000 genom åren, och det är ju en jättespännande modell och som ju lyckas väl. Jag är inte säker på att man behöver ändra organisatoriskt på det sättet. Det kanske man behöver ibland, men som vi arbetar med, för vi har ju samma utmaning att kommuner och region måste arbeta nära tillsammans. Men då har vi tagit fram en gemensam värdegrund med kommunerna. Vi har våran Ester, vi har ett ledningssystem som vi tog fram när vi arbetade med mest sjuka äldre, och vi har liksom chans att samla ihop våra politiker i visserligen ett ganska stort rum, men ändå i ett rum, och prata om de här frågorna. Vi kan samla ihop våra chefer och vi kan ha Ester med i rummet. Och då är det ju där vi ska lägga våran kraft. Inte att organisera om, utan att arbeta med förbättringsarbete, för det ska bli bättre för Ester. Du betonade det här med värdegrundsarbetet. Mm. Det är intressant att höra. Kan du berätta lite mer? Innan var vi inne på det här med er återgång till anslagsfinansiering. Mm. Kan vi gå tillbaka till den punkten, och du kanske vill berätta lite om hur ni tänkte där och vad effekterna har blivit? Nej, men landstinget antog en värdegrund för ungefär 20 år sedan, och det är väl också någonting som utmärker oss, att vi håller i frågor. Vi byter inte modell eller värdegrund så ofta, utan det är samma värdegrund som för 20 år sedan. Och den handlar ju om att det är de vi är till för, som allting utgår ifrån. Det handlar om att medarbetarna
delaktighet och engagemang. Det handlar om ledarskapet, det handlar om samverkan, det handlar om ständiga förbättringar. Det är kanske det som utmärker oss allra mest. Att hela tiden arbeta med kvalitet som strategi, att följa våra resultat och försöka bli bättre. Jag brukar säga, jag säger nästan alltid, så jag får säga det här också, att om man vill vara bland de bästa, fortsätta vara bland de bästa brukar jag säga, då måste man också vara bäst på att förbättra. För så mycket händer i svensk hälso- och sjukvård. Och det är den värdegrunden, ungefär det jag har sagt nu och lite till. Det är ju den jag måste förmedla hela tiden. Och det är ju den vi måste prata om i kafferum och bland politiker och i alla sammanhang. På ett enkelt och verklighetsvardagsnära sätt. Mm. Händer att den här värdegrunden går i konflikt, står i konflikt med ersättningsmodellerna, så att den formella styrningen och den informella inte står i samklang? Ja, vi har förstås också medarbetare som tycker att ledningen kunde vara annorlunda och bättre och att en del saker blir fel och att vi styr fel. Och så kommer det ju alltid att vara. För då behöver man ju ha en mötesplats och dialog och prata om det. Om jag ska ta ett exempel så kan jag väl säga att vi införde en målrelaterad ersättning för några år sedan om förväntetiderna på akuten. Och det gick rätt så bra det. För den hade vi pratat mycket om innan. Och alla var överens om att det kan inte vara rimligt att vara mer än 4 timmar på akuten. Och jag tror fortfarande vi har bland de lägsta väntetiderna på alla våra 3 akuter. Men sen gjorde vi ett annat. Alltså sen vet vi ju att det är viktigt med att fråga patienter om det, vad de äter och hur man har det med sin hälsa. Vi införde en ersättning när det dokumenterades i journalerna. Och det fick ju inte alls samma positiva resultat. För där blir man jättefrustrerad som distriktsläkare. Ska vi behöva lägga tid på att dokumentera? Så då kan man säga att det gick för fort. Det kan hända att det var helt rätt. Men vi var inte klara med dialogen och överens med de som skulle göra det. Att det var rätt att föra in det då. Mm. Och då får man ju ta den dialogen och ta ett steg tillbaka ibland. Ja, just det. Nu är du inne på det här med medarbetarinflytandet och hur man kan få det att lyfta och påverka styrningen. Mirja, har du några mer tankar kring detta, hur medarbetarna kan få mer inflytande? Och också det vi talar om, den här konflikten som kan uppstå mellan värdegrunden, den informella styrningen då, och den formella genom ersättningsmodellerna på golvet. Alltså jag tror att det är länge sedan man hade en värdegrundsdiskussion på våra arbetsplatser. Det hinner man inte riktigt idag. Man hinner inte med någon annan diskussion heller. Och dessutom träffar man inte på varandra på det nya sjukhuset. För att där är allting så stort så att liksom man ser inte människan när man kommer in där. Det är lite väldigt speciellt och liksom kräver väldigt mycket av oss att lära oss och jobba och mötas i det nya sjukhuset. Men jag hävdar liksom att vi har väldigt stora möjligheter ändå. Inom, inte bara inom kommunal utan samtliga personalgrupper inom akutsjukvården att använda vårt samverkansavtal till att ha de här diskussionerna. Vi har reglerade arbetsplatsträffar där vi säger att man ska prata värdegrund, man ska prata alla de här frågorna. Men det tenderar oftast att bli, och det är inte alltid chefens fel utan det kanske är mitt fel att jag inte liksom tar ansvar för mitt eget möjlighet till inflytande. Jag har pratat mycket om det här de senaste dagarna eftersom jag föreläser i ämnet på sjukhuset. Att det liksom har en tvåvägsdialog. När vi har en arbetsplatsträff så ska vi diskutera de grundläggande värdegrundsfrågorna givetvis. Hur jobbar vi? Men också hur vi organiserar vårt arbete. För att det är ju inte sagt att vi liksom behöver jobba på samma sätt som vi gjorde 10 år sedan. Och när jag jämför med 36 år sedan så det vågar jag inte ens berätta för att det var hårresande hur vi tog hand om de gamla då på den tiden. Och de möjligheterna finns. Men jag säger fortfarande att det är även mitt ansvar som anställd att ta den möjligheten att påverka och komma med mina idéer. För att om nu Peter skulle vara kvar som chef för Astrid Lindgrens barnsjukhus, jo, han kan ju erbjuda möjligheten att komma till mig. Nu pratar vi om det här. Men om inte jag tar möjligheten, då blir det ju ingen dialog. Så där har man liksom ansvaret från bägge sidorna. Mm. Och den samverkansorganisationen vi har inom Stockholms läns landsting, den ger möjligheten till de diskussionerna. Mm.
jag är inne på samma linje. Alltså, jag tycker dock att jag som chef, jag tror det är viktigt att vi som högsta ledning i 1000 eller var man nu är någonstans, också precis som ni har gjort i Jönköping väldigt bra, vi pekar ut riktningen, för att det lyssnar jag och mina chefer och sen medarbetarna på. Och jag menar till exempel värdegrund, som jag tycker är otroligt viktigt att vi alltid lyfter fram. Och jag tycker Jönköping, och vi gör det i 1000, jag pratar, ju äldre jag blir ju mer värdegrund pratar jag, för det är ju generellt. Och att vi skriver in det också i våra anställningsavtal och så vidare. Vad vi förväntar oss av varandra, det är ju spelregler som det, eller utvecklingssamtal, hur går det med de här sakerna? Personliga utmaningar har vi som är kopplade, att varje medarbetare i 1000 ska ha en personlig ut. Jag själv har det också, för att nå verksamhetsplanen som vi har kommit överens om. Så att det finns ju enkla styrmedel som gör att vi involverar medarbetarna automatiskt. Och det här tycker medarbetarna ofta är jättespännande och kul att jobba på det här sättet. Vad ska jag bidra med för hela 1000 då? Nytta för alla våra patienter i Norrtälje. Och det där brukar landa väldigt, istället för att detaljstyra. Just återigen. Det. Va? Ja. Sara, tänker om det? Jag tänker nu när vi pratar i värdegrund och så en sak som jag har funderat mycket på och också fokuserar en hel del på nu i min uppföljande studie om hur man uppfattar det här med ekonomi i sin vardag ute i verksamheterna, faktiskt inte i Stockholm utan i en annan region. Det är ju hur man, även om det finns liksom dåliga exempel på hur ekonomi tar plats och blir meningslös och kanske till och med en stor källa till frustration och sådär, så finns det ju en stor och faktisk utmaning i sjukvården att resurserna är begränsade och resurserna kommer att behövas till en allt mer behövande befolkning. Och jag har funderat mycket på hur kan man ändå, och jag tror att det är viktigt att fortsätta hålla ett resurs effektivt perspektiv, men på ett liksom etiskt, rimligt och hanterbart sätt för professionen, där det inte handlar om att jaga pengar på ett sätt som känns nästan makabert. Men samtidigt så är det ju ett faktum att vi kanske ibland måste begränsa insatserna för vissa grupper för att hjälpa grupper som vi idag inte ser, eller som kommer imorgon, eller som kommer nästa år. Och jag har intervjuat en del kring det här och det blir tydligt när man pratar om, ja men pengar då, spelar ingen roll och bryr ni er inte om det. Och i berättelserna om hur pengar spelar roll så framträder det ofta, tycker jag, en användning av ekonomi och ett prat om ekonomi och en diskussion om ekonomi som är ganska oinformerad i termer av att jag som medarbetare förstår inte vad det här har med mig att göra. Det är obegripliga powerpoints på APT den här veckan också. Vad har det med mig att göra? Det är bristfällig data som beskriver hur vi förbrukar våra resurser. Väldigt tydligt i det case jag har tittat på att det var nästan omöjligt för framförallt de sjukhusbaserade verksamheterna att utvärdera. Sänker vi våra kostnader för det elektiva vårdflödet eller gör vi det inte? Jättesvårt att få bra data på det. Så jag tänker också att bara för att det finns dåliga exempel på hur pengar kan bli och ekonomi kan bli dominant i styrningen, så får vi inte heller överge den utmaningen. Och vi behöver fortsätta att hitta ett sätt att få in det i det dagliga arbetet för professionen på ett sätt som blir liksom meningsfullt och kanske också väldigt mycket kopplat till att man kan göra skillnad där också. Ja, just det. Och medvetna hälsoekonomiska prioriteringar talar du om, ja, också där. Bland annat. Ja. Nu gör vi så att vi ska få sista ordet som får gå runt här, var sin möjlighet att vägen framöver, hur ska vi göra innan vi sen släpper in Laura för att reflektera och publiken för att kommentera och ställa frågor. Peter, varsågod. Jag har varit inne på det lite grann redan och vill bara understryka igen att våra största utmaningar i Sverige och i västvärlden är multisjuka sköra äldre, psykisk ohälsa, komplexa patienter och brukare och kunder. Och man är inte heller nöjd, många svenskar, med delaktighet, inflytande och så vidare. Så att vi kan göra mer i vården, och sen tror jag också att många kroniska patienter och så vidare kan ju ta större ansvar för sin egen vård. Och där får vi ju till en effektivisering, men det kräver nya arbetssätt. Så att ett ersättningssystem, det är det vi pratar om, som frigör kraften. Det vill säga inte så mycket detaljstyrning utan mera mot att ha en kapitering eller anslag eller någonting. Men vi får inte tappa. Vi måste ju följa upp såklart bättre än vad vi har gjort. En sak vi inte har pratat om som jag vill lägga till också. Jag tror att beställarrollen måste ändras. För att det har varit tradition i många, många år. Man skriver ett avtal, vad skönt, nu är det klart. Och sen så får vi göra vad vi vill. Jag tror att beställaren måste intressera sig mer för vad vi faktiskt gör. Att
Vi tycker ju om att kunna visa upp. Vi har gjort det här, vi har gjort det här. Här jobbar vi med förebyggande patientsäkerhet. Vi har fått ner vårdrelaterade infektioner. Och det är ju pengar allting. Mm. Men jag saknar lite grann engagemanget från beställarna och kanske ägare i vissa lägen. Och där tror jag också, när vi går framåt nu, så måste det bli lite bättre. För det skapar engagemang hos medarbetarna också. Jätteviktig poäng. Tack. Agneta. Om jag ska fylla på Peter här, så kan man säga att förutom alla utmaningar vi har med till exempel kroniskt sjuka, så går vi mot en tid där skattekraften kommer att ha ett större gap mot behoven hos äldre och barn än vad det har haft. Och så kommer det vara i de kommande 20 åren. Så vi har ju en stor utmaning, och då tror jag det är nödvändigt att hitta nya arbetssätt. Och göra det, då är det digitalisering, det är att primärvården är basen, att arbeta mer med hälsa, att vi som patienter gör mer. Och då måste vi ha våra medarbetare med i det. Och jag tycker det var väldigt viktigt det Sara sa, för jag har egentligen aldrig mött några medarbetare som tar avstånd från ekonomin. Jag har varit med och infört balance scorecard, alltså att tänka i olika perspektiv där patienter och medarbetare och lärandeprocess och resurser är de olika perspektiven. Och då, det tycker ju de allra flesta är väldigt bra att få vara med och arbeta i det. För alla vill ju bidra till ekonomin på sitt sätt. Så då är vi tillbaka till att det behövs förståelse. Vi behöver ha ersättningssystem som våra medarbetare förstår och tycker är något så nära rättvisa. Och då behöver de ju vara enkla. Sen tror jag också att våra medarbetare, förutom värderingar då, så behöver vi ett väldigt bra ledarskap. För det är ledarna som har chansen att göra den stora skillnaden i att leda med de här utgångspunkterna. Och sen behöver vi se till att våra medarbetare får lära sig verktyg så att man förstår ekonomi, att man vet hur man gör när man förbättrar, så att man aktivt kan ta del i att skapa framtiden. Mm. Bra, tack. Sara. Ja, men kort sammanfattat så tror jag ökad dialog mellan det vi kallar för beslutsfattare eller beställare och professionen eller de som gör jobbet är fundamentalt. För det är omöjligt att tro att tjänstemän ska kunna göra en perfekt modell och träffa rätt. Även i ett så kallat enkelt vårdflöde har de ju missat några fundamentala detaljer i det caset jag har tittat på. Och jag tänker att det liksom går inte att kräva. Men vi behöver en ökad förståelse för de här olika perspektiven. Och jag tror att den dialogen behöver också informeras av en mer omfattande utvärdering som bygger på fakta och analys snarare än magkänsla och ideologi. Och det finns mycket mer som jag ser att göra där på utvärderingssidan för att vägleda förbättringar. Precis som att vi vägleder förbättringar i sjukvården med data i våra kvalitetsregister eller liknande. Så vi behöver mer utvärdering. Tack. Och Mirja, sista ordet. Alltså, det här med ekonomi är ju, jag tycker det är fundamentalt viktigt för oss som jobbar i offentlig sektorn att försöka lära sig och förstå liksom ändå de där staplarna. För att vad det handlar om är att om jag inte förstår staplarna så förstår jag inte heller vilka konsekvenser det kan göra i arbetsmiljön för mig och mina arbetskamrater. Det är ju att jag måste begripa ekonomin. För att annars kan konsekvenserna ändå vara ödesdigra på området. Jag hade en situation på Barnmedicin 2, barnkardiologen Peter, där man hade faktiskt ett plusresultat. Det är som, vad var det klinikchefen sa? Jo, men vi skulle kunna köpa en halv Volvo för pengarna. Men likväl var det för att resten av sjukhuset gick minus. Men då fick ju även den här pluskliniken spara 10 miljoner. Det var svårt att förklara för medarbetarna. Men varför måste vi när vi ändå har skött vår ekonomi? Och det är den typen av saker man måste givetvis titta på. För att till slut så finns det ju inga incitament att ta hand om sin ekonomi. Om det att man liksom, när man gör det så måste man ändå pröjsa in i det gemensamma. Och det var svårt att försöka få den personalgruppen att förstå varför vi måste göra så stora ingrepp i vår verksamhet. Så det är jätteviktigt. Tack Mirja. Laura, först en applåd till panelen. Tack. Vilket härligt engagemang. Stanna kvar. Och Laura, välkommen. Du får ta plats här fram också, kanske här. Några reflektioner lite kort så att vi får chans för publiken.
Otroligt intressant att lyssna. Jag älskar ju att ha konkreta exempel när jag pratar. Jag kände inte riktigt att jag uppnådde till det på min korta tid här i presentationen. Men vi har ju en hel del historier i betänkandet också. Men nu har jag några nya favoriter om den 86-åriga. Åke kallade jag honom redan. Jag tror det, han hade nog inte ens ett namn i er berättelse. Men jättestort tack. Jag tänkte bara två korta saker. För första, så när du, jag tror att det var du som sa att man måste tänka när man ska utforma en ersättningsmodell, vad är vårt största problem och hur styr vi åt det? Jag skulle till och med säga, tänka så här, att innan vi ens liksom rusar till ersättningsmodeller så tänker vi, vad är vårt största problem och vilket styrmedel ska vi ta till för att lösa det problemet, så att den inte behöver utformas liksom in i ersättningsmodellen. Det kanske var precis det du säger, men att man verkligen börjar med den frågan innan man ens nämner ordet ersättningsmodell. Men sen tycker jag att flera av liksom kommentarerna vittnar om den här vikten av pedagogik att förklara. Alltså jag tror ju så otroligt mycket på mer utvärdering och mer följa effekter och följa resultat. Och sen återkoppla det till, ska vi involvera medarbetarna och verksamheterna, så måste man ju återkoppla den kunskapen och de data och de utvärderingarna och på ett sätt som faktiskt går hem, inte bara stå framme och visa PowerPoint-bilder och sen har ni några frågor och kommentarer här. Och allt för ofta, och nu kan jag prata mer, mycket mer generellt än bara hälso- och sjukvården eller socialtjänsten, så är det ju fortfarande stort utvecklingspotential i den liksom, att kunna pedagogiskt förklara effekter, data, statistik och göra det meningsfullt och därigenom bidra till en kunskapsbaserad verksamhetsutveckling. Så att, och det gör mig lite glad, för det är ju sånt jag brinner för. Det är det jag gör i alla mina olika uppdrag, så då tänker jag att det finns kvar att göra. Jag stannar där. Det finns, jag har antecknat jättemycket. Ja. Så att jag, men det är väl jättebra. Ja. Fortsätter, tankarbetet fortsätter ju här och du tar med dig en massa lärdomar. Vi tar lite frågor från er. Om ni har några tankar, reflektioner från publiken, så har vi en mikrofon som jag tror går runt här. Där ser jag en hand. Och då får ni gärna, om det är någon särskild i panelen som ni vill rikta den till, får ni gärna säga det. Och börja med att presentera dig själv så vi vet. Hej. Jakob Henriksson, Skolinspektionen. Jag tror jag ställer mig till panelen faktiskt, för jag har fått chansen att ställa frågan till Laura redan. Vi i våra inspektioner hittar jättemånga bra innovationer i svensk skola. Men när man kopplar det till resursmodellerna så är det ofta så att innovationerna tenderar att vara besparingar snarare än effektiviseringar. Och innovationerna kanske inte alltid är till för att höja kvaliteten utan mer för att sänka kostnaderna. Hur tänker ni kring det och resursmodellers förmåga att faktiskt främja innovation? Någon i panelen? Det var till panelen. Bra. Peter är här. Tricket är ju att göra någonting som har högre, bättre kvalitet för kunden, brukaren, patienten, vad det nu är. Och samtidigt göra det mer kostnadseffektivt. En sak som vi har diskuterat jättemycket i Stockholm i alla fall, dagkirurgi. Dagkirurgi när man gör någonting över dagen, patienten går hem, har vi ju nu i vårt avtal som vi har nu. Alltså det är mycket mer incitament att göra det. Det är mycket bättre för patienten att inte ligga kvar över natten av många, många olika skäl. Och nu driver vi det stenhårt mycket hårdare. Så det är bättre för patienten men också otroligt mycket billigare. Så att, finns digitalisering och så vidare. Det finns ju massa saker där man kan ha ett videobesök. Slippa åka in till vårdcentralen från Kungsholmen till Norrtälje. Så det är bra för patienten. De är jättenöjda på rätt val av patienter såklart. Så det är bättre kvalitet. Otroligt mycket billigare. Så att, ur min synpunkt så tror jag att vi måste försöka hitta innovationer som är bra för patienten, kunden, medborgaren, invånaren, men också bra för verksamheten ur alla synpunkter. Det får inte vara fördyrande ju, tänker jag. Var du nöjd med det svaret där? Är det någon mer som vill kommentera? Är det fler frågor från publiken kanske? Ska vi se om det är någon annan tanke ni har om det här? Ingen som vill ställa sig på någon barrikad? Ja, säger du. Anders Karlsson, Kiruna kommun. Jag tänkte, jag får väl komma med ett skriv från vildmarken då. Det här, vad jag har suttit och tänkt på, det är hur viktigt det är med ersättningsmodeller som inte riskerar att skapa ökad segregation i hela landet.
och därigenom spela diverse populister och liknande i händerna. Om vi tänker oss det här som slarvigt kallas för tillväxtområden och skräpytor i rikets ekonomi. Om vi i Sverige allt för blint kör all in på standardiserade lösningar som ju nämndes i betänkandet här och som också nämndes kanske lite grann tidigare här i en del anföranden, så finns ju faktiskt risken att folk i de delar av landet där man inte har möjlighet att bedriva verksamheten lika rationellt som man till exempel gör i tätbefolkade delar av landet och börja fråga sig, vad är det för idé? Ska vi ha en kommun här? Ska vi ha en region här? Ska vi ha ett landsting? Vi försöker samverka, men samverkan leder bara till att kommunfullmäktige blir lite större. Vi får inga positiva effekter utav det eftersom skattekraften blir så liten, befolkningsunderlaget är så skevt och så vidare. Nu talar jag inte om Kiruna kommun då. Det är ju ingen skräpyta som bekant. Utan mera generellt för glesbygderna. Alltså, är det här sånt som man har tagit hänsyn till och diskuterat i tillitsdelegationen? Laura, går den frågan till. Ja, det vill jag väl ändå säga, fast det syns ju inte säkert så explicit i det här delbetänkandet. En enkel förklaring kan ju vara att vi hanterar modeller som är inom en kommun eller inom ett landsting. Det finns ju naturligtvis ekonomisk styrning som handlar om statsbidragen till kommunerna och landstingen. Och där, när vi väl kommer till den frågan på ett eller annat sätt i vårt slutbetänkande, så kommer naturligtvis sådana här frågor som gäller liksom på nationell nivå komma in på ett på olika sätt. Så att, jag vet inte, jag kanske stannar där, men du är ju naturligtvis inne i frågan om jämlikhet eller ojämlikhet i olika dimensioner, regionalt är en sådan, och det ligger absolut i våra direktiv också att analysera och diskutera. Någon annan har säkert det mer konkret. Vet ni vad? Det känns som att den här diskussionen har bara börjat. Mm. Det här är någonting, ett medskick, någonting som förstås som tillitsdelegationen kommer att fundera mer på, det du skickade med här. Och här, vi brinner ju av engagemang i ersättningsmodellen medan solen skiner där ute, och det är ju fantastiskt ändå. I styrning, ska jag säga, det kanske inte är ersättningsmodellerna i sig vi brinner för kanske, utan styrningsfrågan. Klockan är 14.30. Tack för alla jättefina och bra och intressanta inspel. Och det här kan man kunna se i efterhand på webben. Så tack för alla som deltagit, och tack för även att ni kom hit idag.